som vi kallar för mamma. Tack för det. Tack så hemskt mycket. Hallå. Och nu kommer en annan låt. Vad är låten, Lasse? Amanda. Tack så hemskt mycket. Här, nu ser jag precis vad jag ska spela. Nu kommer en låt som heter Amanda. Tillbaka, men vad rör det dig? Det enda som bryr dig är ditt eget jag. Att du är så hemma.
mycket. Tack så Amanda. Tack så hemskt mycket. Bomans! Vad fan, det står ju fel här.
verkligen. Tack så mycket. Nu kommer en låt som heter En dag på natten. Slow version. Ja, just det. Thank you.
Tack. Hallå. Ja, nu kommer det en låt som låter på ett annat sätt än den låten vi spelade innan. Tack så mycket. Nu kommer en låt som heter Utmärkt. Utmärkt, grabbar. Va? Vad är det nu då? Ska du börja nu igen? Alltså, ja. Jag ska ju vänta. Tänk om man skulle göra ett rån, så jag fick en chans.
Jag tror jag ska bli en politiker. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Det kommer en annan låt igen som heter Utmärkt. Den här, nu är det den. Verkligen, det kan jag sätta hela mig själv. Stanna inte här.
vilken massa folk. Är det någonting bakom, tjena? Slår ni på en folk? Du nu, säga vad man vill. Flyttet jag längtar efter nu, det finns inte till. Tack så hemskt mycket. Ostbågar heter den. Det spelar ingen roll. Fängslat. Vem räknar? Oh.
Tack så hemskt mycket. För högt. Ska vi köra en låt som handlar om potatis? Vem räknar nu då? Tack så mycket. Potatislåda. Tack så mycket. Nu kommer en låt som heter Anderssons. Sons. Yeah.
Tack så mycket. Det var allt från Radio Sverige.